Ich bin so ein Baby! Na, wer ist denn so?
stänga. Tror vi ska stänga. Jag får ta jobben där. Jag ska äta det till landen där. Vi kan maha. Okej, bara där så fint. Nej. Ja. Jag vill inte jobb. Jobben där. Dollar tar en stel in i dag. Gott. Projekt det här man. Okej. Jag vill inte jobba. Jag vill inte jobba. Glöm, gå här, gå här. Gå här. Gå där, Amber! Varför kallar du mig Percy? My name is John! Så, jag, mitt namn är John, son! Vad sa du, Mark? Kikli, Mark! Jag vet inte, Mark! Johnson, Donald, Todd, and Lucille, Lennon, Dyke, Goffa, Thor, Björn, Stig, Ja, det är henne, vi är så låt. Eller John. Det är Jens, det är Jens, det är Jens. Jens, det är Jens. Kom så, Mark. Det är dig till film. Det är Johnson, baby. Kom, vi ska nu ta hem. Det är Johnson, baby. Vi ska ha film. Vi ska ha mitt band. Om John.